så har vi fått. Vet du vad vi ska göra nu? Hämta frukost. Ja. Vad vill du ha för frukost då? Jag vet vad ni vill ha. Vadå? Ni vill ha havregrynsgröt. Nej. Vill ni inte? Bullar. Bullar? Kanelbullar? Till frukost? Som vi hade igår. Till frukost? Det får man bara äta på lördag. Var det lördag igår? Nej, men till frukost alltså. Men hur många dagar är det tills jag var i skolan? Ja, det är fredag idag. Då blir det lördag. Söndag. Tre. Söndag. Måndag. Två. Men nu ska vi gå upp och göra honom frukost. God morgon. God morgon, Felicia. God morgon. Nu har du sovit gott? Ja. Det tål det var jättegott. Vad vill du ha för frukost? Havregrynsgröt. Ja, eller hur? Utan salt. Du, man ser att mina tänder är borta. Ja, jag skulle tro att man gör det. När man, jag pratade, eller hur? Men de växer ju inte tillbaka. Nej, inte mina med. De, för jag är redan vuxen tillbaka. De tänder som du har tappat kommer ju aldrig växa tillbaka. För nej! Men du kommer ju få nya tänder som växer ut. Ja, men det kommer ta lång tid. För att jag tappar alla 2018. Det är 3 år sedan. 1 år sedan. Det är lite 50 år sedan, va? Ja, ajaj! Mina mål! God morgon, Emil. Filma. Vad vill du ha för frukost? Alla andra har önskat havregrynsgröt. Nej, men skojar du? Nej. Ni är konstiga. Jag vill ha havregrynsgröt. Malin också. Emanuel också. Nej, han önskar sig kanelbullar. Kanelbullar. God morgon, Melissa. Inte god morgon. Är det inte god morgon? Nej. Varför är det då? Det är donat igen. Vill du sova igen? Ja. Du vill inte ha frukost då? Nej. Jo. Nej. Jag vet vad ni vill ha. Vill ni ha gröt? Nej. Jättegod gröt. Havregrynsgröt. Nej. Du, ska vi kliva upp då? Gå på toa och kissa. Nu har Emanuel, Felicia och Emil åkt hem till farmor och farfar. Ska vara där tills imorgon. Så nu är det bara jag och Melissa hemma. Och vad ska vi göra då? Vi sitter och äter massa ice cream. Och så maränger. Det tycker hon är jättemycket om. Idag är det fredag, så det är fredagsmys. Lite tidigare idag. Tycker du att du är fin? Ja, du, håll glasen över här. Så ja. Nu när du har ätit upp det där. Då ska vi gå och tvätta oss. Och sen ska mamma färga håret. Bleka håret. Okej? Okay. Ska vi färga ditt hår också? Ja. Ja. Va? Nej, pappa, de blir mamma. Nu när ungarna har åkt iväg så åker jag ju på att plocka ihop alla deras kläder.
Nu är det ju inte Felicia och Emanuel framförallt som det handlar om med kläder, utan det handlar ju om Melissa. Så här ser det ut. Alltså det är en tröja. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex, fast det där var en klänning. Det där är Emanuels. Sju. Åtta. Nio. Klänning. Klänning. Vad var jag på? Åtta. Ja, där. Också Melissas. Också Melissas. Också Melissas. Emanuels. Melissas t-shirt. Melissas tröja. Vem ser det här då? Melissa, det här är också... Måste jag titta. 110-116. Ja, det vet jag inte vem som gör det. Också Melissas. Också Melissas. Då ska vi kolla på... En, två, tre, fyra... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det är alltså 15 tröjor som ligger där som är oanvända. Igår bara. Där ska de hänga. Ja, den där är smutsig. Den ska ligga den högen. Och det här alltså byter hon om bara på en dag. Eller hur Melissa? Nej. Nej, inte ett dugg. Jo. Ja. Och så slänger hon av sig och så kommer hon och visar att hon är fin. Och så går hon in i rummet igen. Och så byter hon tröjor. Så nu ska jag hänga upp det. Får vi se hur mycket kläder det är senare idag Melissa? Nej. Jo, vi byter inte om någon mer. Nej, du ska inte. Vad bra. Nej. Vad ska du göra nu då? Ska du byta om? Ja. Ah. Men du, Melissa, den där är också smutsig. Nej. Nähä. Okay. Sen där. Det är fullt med choklad på den där. Nej. Åh, oh, du är fin. Vill du inte ha byxorna? Nej. Varför inte då? De är lite fina. För att de inte är fina? Nej. Vad ska du ha för byxor just den där? Ska vi köpa nya? Ja. Aha. De ljusa. Ska du köpa rosa? Ja. Ja. Den har man höj. Det där är en keps. Ska vi köpa en keps också? Ja. Så där, nu har jag blekt håret. Jag har inte gjort någonting i topparna. Det syns inte här. Men när jag direkt hade haft i det här, då var håret helt blått. Kanske syns här i sol. Ser ni? Så nu ska jag skölja ur det här och så får vi se hur resultatet blir. Jag vill ju inte ha håret helt blått eller? Eller blått överhuvudtaget. Nu när jag står och sköljer ur håret och kommer Melissa till mig med en bulle. Vart har du fått bullen ifrån? Där. Lilla buse. Är det vad du är? Är det gott? Ja. Hade du inte varit varm, godare och varmare än där? Men det ja, i ugnen. Men jag kan mikra också. Så
Får se. Nej, inte så, så. Så, nu. Så här blev resultatet. Efter dagen. Han stirrar fast. Vi hann inte och färga Lisas hår. Nej, de är bajsen på dig. Men. Vi har varit till dagis. Fel dagis då såklart. Så jag fick ju hålla på att ringa då. Men till slut så blev allting klart att vi ska komma till dagis på måndag. Och det tycker ju Melissa är jätteroligt att få komma till dagis. Eller hur Melissa? Nej. Är det roligt att få gå till dagis på måndag? Nej. Jo. Nej. Jätteroligt. Nu. Efter nu. Och sen är det klart också att Emanuel och Felisa ska komma till fritids. På skolan på måndag. Och jag tycker Emanuel är superroligt. Och så när jag pratade med en av pedagogerna idag, då sa de att Emanuels kommande lärare kommer att börja på måndag nu efter semestern. Och då kommer Emanuel bli jätteglad när han får veta det. Han längtar jättemycket till att träffa honom. För att det kommer att bli spännande. Vi har varit på Ica Maxi och handlat godis. Så nu ska vi gå och sätta oss och mumsa lite. Innan vi ska sova. Eller hur? Du? Ska du åka också till farmor och farfar imorgon? Nu vill jag. Nu? Ja. Imorgon. Ska vi säga godnatt? Nej. Godnatt. Ses imorgon. Godmorgon. Och kväll. Idag är det lördag. Var jag tvungen att tänka efter. Idag tänkte inte jag filma någonting överhuvudtaget. Barnen har inte varit hemma så att... jag har inte orkat göra någonting. Det är helt slut. Men jag tänkte visa några saker som jag har köpt från Wish. Som har kommit sedan jag sist la upp en film om Wish. Och det är en massa konstiga saker. Faktiskt så lite annorlunda saker. Eller kanske inte annorlunda, men... ja, ni får se. Jag började med att göra naglar. Som jag har visat i tidigare filmer. Men ja, det här är mina riktiga naglar nu. Som har vuxit ut bra. Så att jag har inte gjort några nya naglar. Men däremot så jag köpte ju den. Den är alltså jättesnygg på bild, men jag har inte öppnat den än. Så jag vet faktiskt inte hur den blir. Så det ska faktiskt bli jättespännande sen att prova. Om jag kommer för mig någon gång att göra det. Men jag har aldrig använt sånt här. Och jag har bara gjort naglar två gånger. Men jag har ju fyllt på när de andra har gått sönder, såklart. Det är någonting som har tagit så fruktansvärt lång tid att komma på posten. Den skulle komma 7 juni, tror jag. Juni. Och den kom inte förrän i slutet av juli. Så jag fick en kompensation. Inte massor. Jag har inte ens öppnat det. Det här är ju någonting som man sätter runt halsen. Så här ska sitta tajt på halsen. Och sånt här hade jag när jag var yngre. Det är ingenting jag använder nu. Får vi besök. Nej, men låt det få vara sådär bara. Det gör ingenting. Någonting annat som jag har skickat efter. Det är tandblekning. Ser man?
Den här ska du alltså droppa på en bomullstuss. Två droppar. Och så ska du ta bomullstussen och så ska du gnussa på tänderna så här. Jag har använt den en gång. Och sen blev det aldrig mer. För att den här svider. Jag fick på läppen. Den fick på läppen. Där. Jag fick på läppen i alla fall och jag trodde att jag skulle få brännskador. Alltså det sved och brände så fruktansvärt mycket. Sen har jag aldrig använt den. Och jag har inte kastat den heller. Men det rekommenderar jag verkligen inte i alla fall. Den har jag skickat efter den. Den är upp och ner. Det är skrubb för läpparna, tror jag, ska det vara. När jag får det här så här och skrubbar. Det var den här, ja. Men nu, vänta. Nej, inte nu då. Men när jag började använda den här. Det är massa skinn som försvinner liksom. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Men när allting kommer och allting är nytt, då testar jag ju. Då är det jätteroligt att prova allting. Och visa då. Jag kan få ha den här, ja. Vi kan ta den nu då. Den här då. Den är för R och bristningar. Jag har ju fått 7 barn. Så kan jag tänka vad jag har på kroppen. Men den funkar i alla fall inte. Jag har provat. Funkar för motvalet som är bristningar eller mot R? Där kan man rita. Nej, det där kan man inte rita med. Tok. Och sen den här då? Den är också mot R och bristningar. Mamma, jag är heja. Är säkert mot något annat också, R eller någon, rynkor eller någonting sånt där. Men det funkar inte mot någonting den heller. Ja, vill du säga någonting? Men vänta då. Du kan ju få visa den där. Du kan inte stå så nära. Vänta då. Så. Så ser den ut. Vänta då, Melissa. Så. Och den där är för mörka ögon, så här. Men jag har ju inte ganska mörka, jag har ju bara påsar under ögonen. Så den vet jag faktiskt inte om den funkar. Men den funkar inte mot påsar i alla fall. Och den funkar inte heller mot rynkor eller någonting. Den där Melissa kommer med nu. Den gör huden väldigt len i alla fall. Här har man på kroppen. På kroppen, ja. Du har choklad runt munnen fortfarande. Den gör huden len. Och sen är det den. Nej, nu får du vänta, Melissa. Det är jättesmå. Det här ska också vara mot bristningar. Bristningar och R och grejer. När jag skickade efter den här, då trodde jag att jag hade skickat efter jättestora nålar. Så jag var jätteorolig att det här skulle göra jätteont. Mamma, jag har en massa nålar. Så, och rollar den så här till exempel. Trycker riktigt hårt. Då känner jag att det är nålar.
också på mig. Jag vet inte hur man ska använda den här så. Det gör ju ont. Ja, det här gör ju jätteont. Ja, i alla fall då. Det är jättepytte nålar. Nej, jag gör någonting. Ja, jag har bara använt den 2 gånger tror jag. Tanken var ju att jag skulle använda det här på där jag har riktigt stora bristningar. Men det är för små nålar så det blev ingenting av där heller. Mamma, jag kan göra någonting. Ingenting. Vad ska du göra med det där? Jag kan väl ha den här då. Ska du ha den på dig? Va? Ska du få prova den då? Ska vi öppna den så får du prova den. Ja. Den här ska man ha runt halsen, Melissa. Runt halsen? Ja, runt halsen. Vill du ha den i alla fall? Ja. Nej. Ja. Prova då. Mm. Det spider efteråt när man använder den där rollen. Krimskrams. Och så sitter, nu vet inte om ni ser, men själva öppningen är ju här. Här. Och sen sitter den här kedjan i öppningen. Den skulle vara suttit på den där. Nej, de har ju med den här, ja. Du får inte ha den, Melissa. Ska du ha den här nu? Ja. Ja. Kom då. Nej, nej, du vill inte. Nej. Jag vågar inte. Vågar du inte? Nej. Nej, okej. Okay. Jag har någonting. Mm. Har jag fått den här? Men den är inte öppen än. Är det dålig? Okej, nu har jag visat lite grann vad jag har köpt från Wish. Eller från Geek är det faktiskt. Inte från Wish. Vi har redan visat den. Jag kan ju också meddela att jag har ju som fruktansvärt åldersnoja. Som ni märker på grejerna som jag köper från Wish också. Som snigelgrejer, mörker runt ögonen, bleka tänderna, rynkor och bristningar. En bint. Men... Men? Jag har också 7 barn. Inga tvillingar. Och min äldsta hon blir ju 19 nu. Och den 17 september då är det nämligen så att jag ska få följa med henne på ultraljud. Jag ska bli mormor. Helt plötsligt blev jag ju ung mormor. Gammal mamma med en ung mormor. Och Melissa, du ska bli moster. Nej. Vill du inte bli moster? Nej. Men det är ingenting du kan bestämma. Nej. Ja, det var väl den glada nyheten jag hade i alla fall. Att jag skulle bli mormor. Vi har visat dem där. Vet du vad vi ska kunna göra istället? Mm. Vi ska kunna gå och säga godnatt. Nej. Ska vi säga godnatt? Okej, men då säger vi godnatt. Nej. Jo. Nej. Vad ska vi säga mer då? Imorgon. Nej, det gör vi imorgon. Nej, nu. Godnatt. Sov så gott. God morgon. God morgon. God morgon. Idag är det måndag. Nu är vi lite lätt stressad. Vi är på väg till dagis och ska lämna Melissa. Vet inte riktigt vart på dagis vi ska gå, men vi kommer väl fram till det. Hur går den där vägen?
Idag ska jag börja skolan. Det som händer idag, det är jättemycket saker att göra. Det är, jag börjar ju inte först och kan, är det 2:30 på eftermiddagen idag. Så nu när jag har lämnat på barnomsorgen, då ska vi gå till gymmet. Ska jag gå och träna? Jag och Emil ska gå och träna. Sen är det hem, äta mat. Sen ska jag gå iväg, tänkte jag, då ska jag sola. Så jag är brun och fin till skolan. Mm. Ja. Sen efter jag har varit och solat, då måste jag skynda mig ner på stan. Då ska jag dra ut massa bilder, förstora massa bilder. För att mormor fyller snart år. Och då tänkte jag att jag skulle framkalla massa bilder på hennes djur. Och så ska jag klistra fast dem i ett fotoalbum. Så får vi se vad hon säger om det. Nu är klockan 10. Och vi har varit och lämnat på skolan. Det gick ju jättesuperbra. Emanuel var ju lite blyg såklart. Ja, nej. Men Felicia är ju där och visar omkring och hur det fungerar och vart allt är. Sen så träffar vi några kändisar från dagiset som Emanuel tidigare gick på. Som också ska börja 6 år nu. Så det är ju, det är roligt för honom när han känner igen gamla kompisar. Ja, nu ska jag gå och träna i alla fall. Emil ska väl sitta och titta på. Så han får veta hur man gör. In your dreams. Ses sen. Bye. Nu har vi precis landat på stan. Vi står precis utanför Sveriges fängelsemuseum. Och nu när vi precis har blivit avsläppta här, då ser vi att det byggs och håller på tills Gävle stadsfest. Jag vet inte riktigt om det har kommit igång än. Känns ju lagom troligt att gå ner på stan och fixa lite bilder för att tränga sig igenom stadsfesten. Jag kan kolla när det går. Ja, precis. Vi kan ju också googla och kolla såklart. Men fan, vet du, nu ångrar jag mig att jag ens åkte ner. Jag kan lika bara gå till skolan på en gång. Nej, det är 7:e. Den 7:e? Ja. Eller 5:e. Det är på onsdag. Mm. Ja, men då så. Till lördag. Ja. Okej, okay, då släpper det i alla fall. Då är det grönt. Det där är mycket godis. Tror du att det är någonting i dem där? Ja. Det tror inte jag. Ja, nej, inte de där som är mot väggen. De har vingar. Du, nu kommer det cyklister här. En av varje sort. Det blir väldigt mycket godis. Ja, vet inte jag. Där har vi en karusell som passar mig. Den blåa där borta. Vi drar den fronten. De passar mig så här. Vi har satt på gräset och sover så att vi är först här. Eller hur? Först? Ja. Ja, det är det. Vad sa du? Den här skulle inte ens jag våga åka. Nej, där vill jag åka. Och Team Rocket Gym. Hej. Nu är det så här att jag hade inga pengar med mig, mitt på Dofa. Så att nu har vi varit inne och beställt kort. Sen får jag hämta ut dem imorgon då. Och då ska jag väl kunna ha kortet med mig. Eller hur? Ja. Då ska jag väl kunna ha kortet med mig. Så det jag måste göra nu, det är att säga till att jag måste ha kortet med mig direkt när jag kommer hem. Men det var det sista jag tänkte på också innan jag skulle åka. Så risken är att jag glömmer bort det i alla fall. Nu är klockan 10:02. Jag börjar 2:30. Så det vi ska göra nu är att gå upp till skolan. Det känns ju lite så här lite pinsamt måste jag väl ändå säga att det känns. Tycker jag. Det är lite så här pirrigt. Och sen nu när jag är på väg till skolan, då kommer jag att tänka på shit. I vilken sal ska jag vara? Jag vet inte ens vilken sal eller någonting jag ska vara. Jag har så här jättebra koll känner jag. Det måste ju vara för att jag har ätit för lite godis och, godis och socker. Hur kunde jag veta det då? Okej, men nu ska vi traggla oss igenom det här där de håller på med till sitterfesten. Och så ses vi när vi kommer till skolan. Hejdå! Nu har jag varit i skolan.
första skoldagen av här. Nu ska vi hem och hämta småttingarna. Kommer vi göra en rörbomb? Så får vi se hur deras dag har varit. God morgon! Idag var det så att vi försov oss jättemycket. Hon försov sig. Jag vaknade tidigt. Det är faktiskt sant. 7:30 vaknade jag. 8 skulle vi gå nämligen. Eller då skulle jag börja gå, rättare sagt. För då skulle jag gå ner till skolan. Nu tar det ungefär en halvtimme, 25 minuter. Klockan 6. Ändå så var det sist klar. Ja. Det låg och stänga, så att Melissa till exempel, hon fick äta sin frukost på vägen till dagis i vagnen. Och boj och smörgås. Och när hon drack inte upp allting, så jag bara hällde ut allting. Och sen ner med koppen i väskan. Så jag har fullt med boj i väskan. Men vi kom till skolan i tid i alla fall. Så nu är vi på stan. Jag ska hämta ut bilderna som jag beställde igår. Och jag har kortet med mig idag som jag inte hade med mig igår. Så det vi gör nu är att vänta på att allting öppnar. För att allting öppnar klockan 10. Sen åker vi hem, vi ska äta lunch. Och eftersom att jag inte hann sola igår så planerar jag in och hinna med det nu idag. Men jag vet inte om jag hinner. Jag har satt upp lappar i skolan i alla fall angående mina gamla böcker. Oj, nu när jag går här, det är så fruktansvärt högt ner där. Ja, det är svinhögt. Jag har så jävla skräck. Jag är så höjdrädd, vet du. Så vi går tätt nära butiken här. Nu ser det som att de öppnar. Skojar bara. Vad är klockan? 50. Yes. God morgon. Hej. Idag är det onsdag. Vi står mitt i stan. Vi har precis kommit ner. Klockan är vi 9:45, kanske 9:20 eller någonting sånt där. Jag tänkte att jag skulle visa er lite grann på Gävle stadsfest, hur den ser ut och vad det är. Nu är jag här så tidigt som möjligt för att jag vill inte trängas med en massa folk, du vet. Det har regnat på förmiddagen så det har förhoppningsvis skrämt bort massa andra folk, mer folk. Så. Nu ska jag, Bella och Pepsi, bebisen och Emil gå och titta lite. Emil bestämmer åt vilket håll vi ska gå åt. Titta! Här är Emil, tycker jag är ganska lämplig. Eller hur? Ska jag åka den? Ja. Nej, jag vågar inte åka någonting. Ja. Nu Emil, ska du inte åka den här? Vad är det där? Det var ju den här som vi gick förbi som det tog Danger på. Nu då, sätt dig i skit och se på att filma. Nej. What? Bella? Inte chans, jag tänker sitta upp och ner i luften. Upp och ner? Ja, sen åker. Den åker runt sådär. Åker själv då? Jag? Vad fan som inte ens åker kaffekopparna? Eller det är det enda jag åker också. Åker du sådär små också? Nej, för att de får inte plats i. Nej, det är sant. Har du sett Ashley på mig? Ja. Ja. Går det 2000 gånger till? Vad skojar du? Ja, jag vet. Ja. Du, Emil, du får 20 spänn om du åker. Vad är det här? En kattleksak kanske? Ja, kanske du skulle gilla det. Alltså, jag tycker inte om när folk kommer åt väskorna. Men det här är väskor. Finns inga sådana tuter som låter fruktansvärt högt som man kan väcka mamma med? Alltså du, hallå där. Snälla. Ja. Hon ska ändå skita under mig. Ja, jag hade lagt mig i sängen. Aha. Och så var han på toa. Ja, men han går alltid på toa efter när filmen är slut och han vet att han ska sova. Då ska han gå upp och så ska han gå på toa. Ja. Och han tände ju inte rummet utan jag hade lagt mig i hans säng.
Då hade vi huvudet vid trappan. Så när han var på väg upp, bah, gjorde jag. Och då jävlar vad han skrek alltså. Då han skrek alltså. Det jag trodde att jag hade Emilia då alltså. Ja, Emil. Emilia. Under 20, den här kanske jag borde köpa istället. Du, den här var ju snygg den, måste jag säga. Det där är säsong, den här. Mm. 110 centimeter måste det vara. Men du. Jag vill ha. Du vill ha någonting. Måste jag gå ett varv först? Jajamän. Vi kan gå ett varv först och sen kan du bestämma dig vad du vill ha. Nu har jag gått ett varv. Där har du en jätteruskarna eller någonting. Åh oh, nej, nej jag inte åker. Åh oh, du är ljudet att åka den här. Nej jag vet inte, jag har fäst upp. Jag köper en Ferrari ja. En Ferrari? Ja, ja det får du väl. Ja men du vet att de tycker om att klä ut sin prinsessa. Ja absolut, enligt mig så passar den klänningen bättre. Nej. Samantha vill väl ha det? Ja okej. Vad känner du annars? Kepsarna. Kepsarna? Mm. Mamma. Något man har när man sover. Tänkte du krama mig? Nej, när man sover. Den vill jag ha. I mössor va? Mm. För fick. Nej, vantarna. Ja, vantar. Den här vill jag ha. Ja, den bruna ska jag vilja ha. Den här ja, men du alltså, vem är den här? Ivy? Ja, vad tror du? Nej. Ja, jag vill ha Snorlax. Den har jag tagit. Det skulle jag ju vilja ta i näsan. Mamma, det här kanske du är. Köp hjälp dig ungen. Shit, alltså den där måste jag köpa. Ja, är det till Lissa att du tänkte? Jag vet inte, jag såg bara Gucci. Liksom att det går in med fötterna. Frågar man det första ståndet vad allting kostar, då vet man resten. Här är Emil, kan du ta till dig? Vem är det här då? Emil, ja. Vem är det? Såg ut som en drake, såg ut som en Pokémon-spel. Grej. En unge, vad fan, de var ju svartvita. Men ja, kanske. Men han hittade hela funken. Ja, ah? Vitfasan. Ah. Ja, men den där såg ju ut som en unge. Ja, men de var ju missfärgade, tänkte jag säga. De var ju olika.
jättebra. Emil kanske? Vet inte. Vad sa? Men det är för att vara oliv. Alltså det är inte så starkt, men det är starkt för att vara oliv. Här Emil, har du någonting att prova? Mm. Va? Mm. 140 centimeter. Va? 140. Nu är det tyvärr så här att det börjar bli så mycket folk, så nu väljer vi att avrunda. Det var kul så länge det var, eller hur? Fast i hur mycket som helst att titta på. Vilket vill du mest ha då? Kanske? Va? Ja, just det. Det hör sånt då. Emil, han ville ju ha någon mössa, en vintermössa. Jag sa, det får du inte använda nu på sommaren eller? Men det kommer han att göra. Han kommer cykla ner sen och köpa den. Jag vet hur han är. En ivig mössa. Så nu kommer hans kompisar upp och kasta bollar på honom. Mammas lilla Snorlax. Hej Snorlax. Var det mer köpt? Jag fångar dig. Jag sa till dig. Va? Skojar du? Nej. Varför då? För att du var uppe hos mamma. Morgon. Idag är min sista dag i bloggveckan. Nummer 2. Och det jag har gjort nu den här veckan, det är jag sprungit på stan, känns det som. Jag har ju sprungit där nere den här veckan fler gånger än vad jag har gjort föregående år. Det tycker det bara är stressigt att vara där nere. Höga höjder och grejer. Det jag har gjort nu, det är att jag framkallar de här korten på mammas djur. De blev ju olika storlekar. Jag fick ju en förfrågan när jag stod där med USB-minnet och skulle dra ut de här att kortet passar i ett annat format. Vill du ändra? Ja, jag kom liksom inte vidare innan. Så nu är korten olika stora. Olika längder, olika format och grejer. Men det får väl bli så. Ska jag klistra in dem i fotoboken. Och det här kommer ju hon att kunna hålla på med och förstora och klistra in också. Så att hon kan använda sig av den här sen också. Med egna bilder som hon har. Sina djur. Okej, men nu är mormor kommer snart. Hon ska åka iväg och köpa tårta bara, så kommer hon. Och Fredrik, han är och handlar lim. För att jag började ju med det här igår. Jag hade tagit fram allting och förberett allting. Tagit fram lim. Sorterat bilderna i vilken ordningsföljd jag ska ha dem. Och så funkar inte limmet såklart. Det hade ju torkat. Och det var klockan 10 igår kväll. Så då blev jag riktigt glad.
Men nu är det i alla fall på gång. Så jag hinner bara att fixa det här, slå in det och sen kommer mormor och så kommer hon att öppna den på en gång. Men det är så typiskt jag. Nu säger jag så här, tack för att du tittade. Så hörs vi nästa vecka. Hej då! Lät det där bra? Den var jättesnabb.